This is Yulu Laulu Laulu. Ja, vi har överlevt den här gratis vandringsturen genom egentligen Gamla stan. Men nu har jag kommit till en byggnad som har varit en del av Men god dag, god morgon. Jag har precis överlevt en natt i The Capsule Hostel här i Tallinn. Och nu drar vi vidare i Tallinn. Vad vi ska göra? Vi ska gå en walking tour igen. Vi ska bo på ett annat vandrarhem. Fat Margaret ska vi bo på. Häng med. En dag i Tallinn. Ja, då börjar dra ihop sig nu. Snart är vi hemma i Stockholm. Och sen vidare till Göteborg. Så häng med! Det är några videos här kvar, sen så är det slut på resan. Vad händer sen? Det vet vi inte. Men kommentera gärna vad ni vill att vad som ska hända. Men häng med på en dag i Tallinn. Här är vi någonstans i förorten eller något, jag vet inte vart vi är. Hostel. Det kostar 25 euro var det, inte 24. Så jag ljög lite mer. Men ja, det är stort vandrarhem. Ja, det är fullbokat. Meningen var att jag skulle bo här igår natt också, men det var fullbokat. Så det blev en extra video från förra videon. Om ni så har ni sett den från kapselhotellet här i Tallinn. Nu kör vi. Nu kör vi ett riktigt hotell. Eller också. Ja, käkar precis en kebab. Jösse namn, den var inte den och god. Det är som att träna sig för att komma här. Den var riktigt god, den kebabtallriken. Ja, men nu drar vi iväg på det här walking touret. Men jag är någon typ av saluhall nu. Jag checkar på Bröders kebab och bar. Ja. Och på vandrarhemmet har de en pool. Så, och bastu och grejer. Riktigt nice. Se om vi tar en bastu ikväll. Vi börjar närma oss Finland märker vi också.
bastu, sauna. Ja, men ja, väldigt positivt. Kebaben. Jag är en riktig kebabmänniska. Här kunde man välja mellan man kunde blanda kycklingkebab och porkkebab. Och jag var oj. Ja. Men vi drar till walking tour nu. Country. We have about 60,000 Ukrainian refugees in town with a water contact in this state. And also last year we were the green capital of Europe. We started to call it something sustainable. Please, right here in the middle, made of three words, perfect for December. This is Yulu Laulu Laulu. Amazing. Singer of the Christmas songs. And right down here, one of the longest words in the world. This one is, sorry, in our language. Basically, this is Sudipava Nadalepo Teoparas. This one means birthday, end of the week, party, afternoon, tans. It's a word for something like that as well. So good luck. Small amount of time. 1500, 159 meters high. But all the churches that are told burning down for a second can be controlled temporary town as well. Today there's a new problem on top of the white part to that. Ja, vi har överlevt den här gratis vandringsturen genom Gamla stan. Och jag har tagit mig till en byggnad som byggdes för sommar-OS i Moskva. Men i Tallinn, är det klart. Tallinn var ju det, eller Estland var ju del av Sovjetunionen såklart. Och det här var någon arena. För ja, olympiader. Man kommer inte in. Den är ju helt övergiven. Lämnat till sitt öde. Som när väldigt mycket här i forna Sovjetunionen har gjort. Lämnat till sitt öde helt enkelt. Naturen får ta hand om skiten istället. Ja. Det var väl egentligen min dag i Tallinn. Var väl inte jättespännande kanske. Åkte lite spårvagn och bytte vandrare här, men gick på en vandringstur. Det är lite så som jag har gjort på alla länder sedan Turkiet, känns det som. Ja. Jag blir lite så när man är i storstäder själv också. Man går ut och käkar, går på vandringstur, dricker lite öl och går och fika. Ja, jag är inte världens bästa på att vara i storstäder, men det får man vara ibland. Men i alla fall, vi avslutar här. Så ses vi i Tallinn nästa gång. Vad vi gör, det är oklart. Kanske redan åker färja hem. Vi får se. Men tack för att ni har tittat. Och så ses vi i nästa video. Ha det bra, ciao!